Jag heter Alan Josö, jag spelar i Sandviken. Why Sandviken? Because it's top team in Sweden and they have a winner mentally, and here play my friend. We play together in NEC, Christopher Edlund, and that's why I want to win with SAIK, I think. New titles. New titles. Yeah. Mycket bra. Mycket bra. Yes. Yeah. I Sweden är det här. Mycket bra. Mycket bra. Not so positive. Not perfect. Hej då. Proto-svenska. Different style, yeah? Sometimes, not sometimes. Attack, save ball, keep the ball, yeah? That's right. Do you think you will win the SM Gold in the end? Why not? We have a good chance. We have a good team. We need just train hard, yeah? Train hard and we will win. Why not? Någonting hos honom som har överraskat? Du har ju mött honom i landslaget tidigare. Alla vi visste väl att han är jättebra spelare såklart och att han är duktig. Alan Jusojev är i Sandviken för ett balans mot ett lag som fortfarande vimlar av offensiva stjärnor. Förväntningarna är höga. Men hur lätt är det egentligen att kliva in som motor i en maskin där lagkamraterna i princip är uppfödda med sitt sätt att spela bandy? Det roligaste tycker jag det är väl att han är en så bra kille vid sidan om också. Väldigt rolig och gillar att prata och sådär och vill lära sig svenska språket och liksom känna på hur det är här på riktigt. Så det är roligt tycker jag. 10 minuter för öppning. Sandviken igenom igen. Ja, det är bra. Oj, vad snyggt. Oj, oj, oj. Mossberg och Dorsöjöv. Fing och en sån där spelare man älskar att ha sitt eget lag. Men som man lite grann hatar som motståndare som kryper under skinnet. Och så spelar man sig igenom och det är mål. Vilket spel utav Sandviken. Alan Dorsöjöv fram till Erik Pettersson. Och det där är ju Tjojev, min ryska är fullständigt urartad här. Men vilket spel av Alan Tjojev tar sig fram och så sticker han fram en macka till hörna. Tjojev, ja han får göra mål. Alan Tjojev får göra mål. Och det där tror jag var lika skönt som när han föddes, höll jag på att säga. Vad säger jag? Alan Tjojev får göra mål. Han sätter dit den här hörnan 1-4. Ja, det är bra. Någon hacka. Då behöver vi inte stå här och kommentera någon mer. Mycket bra passning från Dorsöjöv fram till Erik Pettersson. Erik Pettersson. Ja, han är fantastisk nu Pettersson. Han var ruskigt bra upp i Bollnäs i veckan och följer upp här. Ja. Oj. Oj, oj, oj. Ja, det är... Jag tror att jag lyfter innan ut på Edlund. Är då höjdpunkterna från matchen mellan Kalix och Sandviken där Sandviken tar ledningen efter 4 spelade minuter genom Kristoffer Edlund. Ja, det är Erik Pettersson som kommer upp i läge. Hinner inte skjuta. Returen studsar ut till Kristoffer Edlund som rakar in. I öppet mål. Sedan tar Sandviken matchens bästa spelare. Han heter Dotsajev och han fick också avsluta målfyrverkeriet ifrån Sandviken genom att styra in bollen i helt öppet mål i ett klassiskt ryskt bandymål. Ja, passande nog så är det han som får avsluta. Det är riktigt vackert bandymål. Här ser vi klapp-klapp-spelet som är och öppen kasse kan han trycka dit den. På det här lilla tisdeläget som blev efter hörn tramset. Då såg jag. Kommer till skott. Skjuter i mål. Alan Dorsöjöv. Edlund. Men vi får se.
Tjusojev då. Och så öppnande passning till Linus Forslund som är igenom. Gör han, gör mål. Ja, det är till fenomenalt avslut där utav Linus Forslund. Passning från Alan Tjusojev fram till Linus Forslund. Så bryter sig igenom och så Wikblad med bra försvarsspel utav Sandviken. Tjusojev som ser nästan lite trött ut i skridskåpningen där. Ingen riktig fart med sig. Men så petar han fram till... Ja, men vilket mål! Men det är ju, ser ju så enkelt ut. Men det är ju genialiskt utav Alan Tjusojev. Men det ser ju enkelt ut. Men vilket mål! Ja, men det där ser så enkelt ut. Ingen tror att man ska kunna göra på det sättet. Nej, det är ju helt okonventionellt. Det är ju, alltså det är ju Alan Tjusojev... Erik Pettersson kommer i idealläge och vispar in 4-1. Sandviken tar en stor seger mot Vetlanda hemma. Vi ska titta på alla målen. Det var en regnig kväll i Sandviken. Här kommer Alan Dushojev som dribblar sig igenom hela Vetlanda försvaret och sätter 1-0. Alan Dushojev var stor spelare den här kvällen i Sandviken. Och det var oerhört hög klass på hans spel, inte minst i den första halvleken. Här ser ni att han dribblar sig igenom i stort sett hela Vetlanda-laget till 1-0 i första halvlek. Kommer Sandviken på nytt. Bollen till Dushojev och en smörpassning till Linus Forslund. Som gör 2-0. En elegant framspelning från Alan Dushojev, ryssen som kom till Sandviken från ryska Genesej den här säsongen. Här ser ni att han rullar fram den precis på klubban till Linus Forslund som alltså gör 2-0. För bollen till Tell Haraldsson som gör alltså 4-0 i början på den andra halvleken. Alan Dushojev gör på egen hand 5-0 genom att dribbla sig igenom Vetlanda ytterligare en gång. Ni ser honom här. Och sen viker han sig till vänster och slår in bollen. Och sen blir det Daniel Mossberg i Sandviken som får avsluta målskyttet efter att Alan Dushojev har stått för förarbetet. Som ni ser här. Och så får han ut bollen till vänsterkanten samtidigt som han får en lite otäck tackling med bollen ut till Daniel Mossberg som slänger in 8-1. Dushojev, framspelning och mål. Fantastiskt. Vilken passning att nå Dushojev. Där går det fort. 1-2. Sen slarvar Sirius framför egen målvakt så att Alan Dushojev i Sandviken får tag på den och han har inga problem att lyfta den förbi Henrik Kjellson. Och vi har LSN, det ryska nyförvärvet i Sandviken, Alan Dushojev. Sandviken tar en komfortabel seger, 10-1 mot Sirius. Bollen och Vasberg är chanslöst. Kristoffer Edlund tröck in 5-4 och här kommer också 5-5-målet och det är väl den ryske spelaren. Ja, Alan Dushojev som tar tag i taktpinnen då när det står och väger där och gör två raka mål här. Och här kommer också nästa skott. Jag tror att den kan ta på en klubba, det är i alla fall Dushojev igen som gör 2-0, Dushojev ut på högerkanten till Henriksen och så får han tillbaka den och så styr han enkelt in 2. Så gör Alan Dushojev så här. Passning ut till vänster, sen tar han position framför VSK-målet och får tag i returen. Och 3-0, halvtidsresultatet. Sandviken är klart. Sån arena, det blev alltså 6-4 till hemmalaget. Går ifrån till 2-1 i matcher. Och vi har alltså returen hemma, eller borta i Västerås. Hemmalaget Västerås på torsdag kommer behöva spela för sin existens det här året. Och jag, Anders Sjöstrand och Anders Jakobsson. Men det blir upptakten till en kraftig offensiv från Sandviken. Dushojev, den ryska landslagsmannen, gör 4 mål emot 2. Men däremellan stack Simon Jansson försöker, men här bryter det stora segerjublet ut hos Sandvikens spelarna som alltså är klara. Sandviken klart för semifinal mot Edsbyn.
Och den här matchserien mellan Sandviken och Västerås, den blev alltså så jämn och intensiv och oviss som alla hade tippat. Men Sandviken drog det längsta strået och tog sig till semifinal. Vad var resultatet efter första halvlek? Andra halvlek, matchbilden blev sig lik. Suchojev till Pettersson, tillbaks till Suchojev. Och då hade vi 2-4 på tavlan. Till 1-4 alltså. Men det kom två snabba Sandviken-mål i slutet av halvleken. Här Kristoffer Edlund med halvvolleyskott som letar sig in i bortre krysset. Anders Svensson lite skymd också i den situationen. Och sen blev det 6-1. Allan Dusojev fälld i straffområdet och Erik Pettersson med straffslaget siktar in sig och drar in bollen hårt i nättaket. 6-1 efter den första halvleken och mycket märklig match där Sandviken alltså skaffade sig grepp tidigt och kontrollerade sedan resten av matchbilden. Ledning i matchserien med 2-1. Nytta kraftansträngning. Försökte och försökte och försökte. Men det var alltid Edsby klubbor i vägen, spelare i vägen, skridskor, armar, allt möjligt i vägen för Sandviken. Nya möjligheter att få in ett reduceringsmål. Och det sköts från det ena och andra hållet, men Edsbyn rensade undan 2017 års SM-final. Det är ni, det blir någonting att se fram emot. Jag heter Alain Josseur, jag spelar i Sandviken.